Ciao. Mitt namn är Oskar. En intervju har jag fått och den jag ska visa idag. Yes. Vill du ha lite gräs? Ja, tack. Ja. Sysslar du med det? Ja, visst. Det är klart. Mona, har du kokt något kaffe? Jag ska kolla, men har du kaffe? Du vill ha kaffe då? Jag måste ha kaffe. Vad vill du ha? Jag kan inte ha en kopp kaffe. Yes. Jaha, var det här min kopp? Precis. Du kanske ska visa. Vad gott med lite kaffe. Dricker du en sån här för morgon eller? Oh, om jag inte sover, jag brukar sova rätt mycket. Ja. Oh, jag passar så att det bara brinner bara. För liksom, brinner det här huset ner då har ingen annan sak. Det är nog sant. Oh. Du har inget kaffe att bjuda på. Kaffe?